3278 eller 3281. Vad säger den? För vilka x-värden är f av dagande om? Vi ska titta på a först. A. Så har vi f av x är lika med x subtraherar med e upphöjt till x. Så f prim av x är lika med 1 subtraherar med e upphöjt till x. Så vi ska titta om vi har f prim 0 till exempel. Så har vi 1 subtraherar med e upphöjt till 0. Det är lika med 0. Så f prim före den, alltså f prim 0 är 0. Så har vi när x är 0. F prim är 0. Så före den, det är minus 1 då. Så har vi 1 subtraherar e upphöjt till negativ 1. Den här är litet tal. Så 1 minus litet tal, det bara är större än 0. Så plus där. F prim 1 till exempel, så har vi 1 subtraherar med e upphöjt till 2. Nej, 1. Inte 2. Med 1. Den här är större tal än 1, så har vi mindre än 0. Och det fortsätter den. Så har vi, om vi har x mer än, ja, mer än 0, så blir det negativ. Så det fortsätter den. Så är det avtagande när x är större än 0. Då är det avtagande. Ska vi titta på b? Har vi b där? Ser vi? Har vi f av x är lika med x är där med e upphöjt till x. Så f prim x är lika med 1 är där med e upphöjt till x. Och då, det spelar ingen roll. Har vi f av f prim 0 så har vi 2. F prim negativ 1 som vi gjorde i a. För 1 plus e upphöjt till negativ 1. Och det här är också positiv. Det här är positiv, det här är positiv. Det är också större än 0. Större än 0. Så är det f prim av 1 till exempel. Så har vi 1 plus e upphöjt till 1. Det är också större än 0. Så allt är större än 0. Så har vi f av x är växande. För alla x. Det vill säga dvs a x som f av x är avtagande. Så. Jag ska visa till er också hur det ser ut. Så det första är a. Så draw. Det går inte. Windows är standard. Där vi draw igen en gång till. Så har vi max där. Okej. Där. När x är 0 så har vi nått redan. Och sen före den det var positiv lutning. Och sen efter den det negativ lutning. Och sen där är avtagande hela vägen ner. Den kommer inte upp igen. Okej. Den andra. Exit. Tar vi bort den. Och det är den som vi ska välja. Draw. Så ser du att den kommer upp hela tiden. Det spelar ingen roll hur vilken x som helst. Den kommer upp hela tiden. Så ser det ut sådär. Det är därför det finns ingen avtagande. Det är växande hela tiden. Då så.